alltid haft en förkärlek för just starka refränger och poplåtar, liksom de här otroliga poplåtarna. Samtidigt som jag också älskar deras historieberättandet som finns i Country. Så det är sånt som jag alltid har funnits med. Du har ju jobbat med amerikanska artister och turnerar runt också, inte även minst med Little Dream, Göteborgsbaserade Little Dream, men också varit och jobbat med amerikanska singer-songwritern Ted Russell Camp. Berätta om det. Ja, det är ju då, Little Dream jobbade ju med Peter Holmstedt och hon hemifrån här från Borås och släppte några nya, det sista skiva på Parody Records som också är Boråsbaserat. Och Peter jobbar även med Ted Russell Camp och han hade varit här och spelat med Shooter Jennings son här i Göteborg bland annat, och han ville komma och spela sina egna låtar. Och då